Wellness plus ekonomi är lika med wellness ekonomi. Anette Lefterov heter jag och under föreläsningen så kommer jag dela med mig av mina 35 års erfarenhet inom wellness och 25 års erfarenhet som egen företagare inom hälsa och friskvård. Så jag vet mycket väl hur wellness och ekonomi måste balanseras tillsammans för att vi ska uppnå bättre harmoni och energi ur ett ekonomiskt perspektiv. Dels individuellt och som företag. Vi måste alla tillsammans axla ett större ansvar för vår egen hälsa och vår folkhälsa för hållbara resultat. Så varmt välkommen till en föreläsning där jag reder ut många begrepp inom wellness-ekonomi. Vi pratar ekonomisk stress. Vad är det som orsakar den? Och hur kan vi balansera den? Vi pratar ekonomisk friskvård. Dels som privatperson men även som företag. Hur kan man stärka sina medarbetare och se wellness som en tillgång och inte en kostnad? Många bitar ur detta spännande ämne. Alltid med en uppgående wellnessindex. Vi ses inne i föreläsningen och i slutet får alla som deltar ladda ner en e-bok om wellnessekonomi fylld med exempel och övningar för att just balansera sig framåt på den ekonomiska hälsans väg. Vi ses online. Välkommen!